Den digitala världens möjligheter är oändliga, men det faktum att inom bara ett antal år kommer att saknas 100 000 ingenjörer och yrkesutbildare inom teknik i Sverige, det är en riktigt skrämmande prognos. Och den här har fått oss att inse vikten av att dra vårt strå till stacken för att göra skillnad. I denna serie möter jag, Peter Hellgren, några av vår tids främsta digitala influencers som på olika sätt dagligen driver digitaliseringen framåt på ett föredömligt sätt. Hej Isabella! Hej! Hej! Kul att se dig! Kul att komma hit! Ja, verkligen! Vilket vackert kontor! Ja, visst är det fint? Ja. Visst är det fint? Och vilket läge! Ja! Men du också? Ja, vi är faktiskt grannar! Ja, men vi är väl det va? Är ja, inte så? Ja, vi kan snegla på varandra! Ja, ja, ja! Härligt! Slå dig ner! Slå dig ner! Jättekul! Vem är Isabella Löwengrip? Det är så svårt att svara på, just för att man gör så mycket saker. Men allt tog ju fart för ganska många år sedan. Jag var ju 14 när bloggen Då Blondinbella startades. Och har varit entreprenör sedan jag var 16 år gammal. Så åren har gått och idag så är det väl 4 bolag som jag jobbar lite mer med. Och vi är ungefär 50 anställda, en bolagsgrupp på ungefär, ja, det kan vara 120 miljoner i år. Oj, fantastiskt. Så det är roligt. Ja, fick ha 2 barn. Och, så det är verkligen, det är full fart. Hur hinner du med? Nej, men jag tror just när man har passion för det man gör. Att man lever ju sitt jobb på gott och ont. Men det jobbet, det är ju, jag offrar ju mycket för att få allting att funka. Men jag tycker att det är värt det. Mm. Hur kan man komma på när man är 14 eller bli entreprenör när man är 16 år? Vad är det för drivkraft? Hur liksom så pass tidigt? Ja, jag tror tyvärr att många personer som är entreprenörer och har den här drivkraften, att den kommer från någonting som inte alltid kanske har varit så lätt i livet. Att man de första åren så sprang jag väl ifrån någonting. Idag ska vi säga att jag springer emot någonting istället. Men då var det väl en längtan efter att få stå på egna ben och vara självständig och ta sig ifrån någonting som inte riktigt funkade i tonåren. Och då var det ett alternativ för mig, eller det fanns snarare inget annat alternativ än att ha mitt eget företag och få vara min egen chef och få jobba och få... det var liksom det jag kände, det var det jag var duktig på också. Hade jag gått den klassiska vägen och studerat och tagit anställning någonstans, då hade jag nog, jag hade inte fixat det. Jag hade blivit olycklig och fått sparken direkt. Det är så alltså? Ja, men jag tror det. Jag funkar inte riktigt i de här klassiska miljöerna. Utan jag måste få vara den här fria vinden som gör vad jag vill. Mm. Och jag är tacksam över att man inser det i ganska tidig ålder. Du som har varit med så länge, trots att du är så pass ung, om man uttrycker sig så. Mm. Hur har det digitala klimatet förändrat sig sen när man säger att du kom med din första blogg här då för drygt 10 år sedan? Verkligen, men otroligt mycket. Dels så, när tittar man på själva bloggvärlden, så var ju vi, de som blev störst på den här tiden var ju unga bloggtjejer. För de var ju early adopters och liksom tog an sig det på en gång. Och så tror jag att tjejer, om man ska generalisera, har väl ett annan nyfikenhet för skvaller och varandras vardag och liv och dela det med varandra. Det finns en annan naturlighet för det. Och att göra det online blev ganska tacksamt. Och sen var det ju också den politiska arenan som fick, som Carl Bildt med Twitter och hans blogg. Så det var lite de två. Men jag måste också säga det att det var, man fick utstå ganska mycket hat från journalister och sådär, att man var den här bloggtjejen som skrev om läppglans. Att det var, man förstod väl inte vad vi faktiskt höll på att göra. Det var så alltså? För det man inte får glömma vad vi influencer är idag. Vi är ju extremt duktiga på att kunna kommunicera online. Vi har lärt oss det sedan vi var små, alltså 14-åriga tjejer. Och lärt sig hur man skapar en relation online med människor man inte känner och gör det globalt. Och den kunskapen använder vi oss idag för att bygga våra företag och nätverk över hela världen. Det är därför vi har en förmåga, tror jag, att bygga miljardbolag på ett år, inom bara 2-3 år. Så det kommer vara möjligt. Och det är just för att vi har sedan barnsben eller tonårsben lärt oss att nätverka globalt och hjälpa varandra att växa via att tagga varandra, dela varandra. Och det är ett nytt sätt att bygga business på. Och så att man förstod inte hur viktigt det var
eller man förstod inte att det vi höll på att bygga upp under de här åren, att vara en bloggare och ha Instagram, man förstod inte hur viktigt det faktiskt skulle bli. Det finns ju inte ett enda bolag då som inte har sociala mediestrategi. Precis. Så man missade det lite. Mm. Är det häftigt? Mm. Det är riktigt häftigt. Näringslivets mäktigaste kvinna 2018. Ja. Wow. Ja, det var häftigt. Mm. Vad är det som gjorde att du fick den utmärkelsen? Ja, jag är fortfarande rörd över det. Ja, men det är en fantastisk tyngd får man väl låsa också. Ja, ja, men och framförallt, jag har ju varit på den här galan i alla år och tittat på de här fantastiska kvinnorna som får gå upp på scen. Dels är de mycket äldre än vad jag är. De kommer från ganska klassiska, tunga industribolag. Det är liksom Sandvik och det. Och man tittar, oftast har de haft liksom tusentals anställda och sådär. Så jag är väl den första kvinnan som är född 90 som har byggt bolaget digitalt. Och det kände jag, det var liksom ett pris till hela min generation. Och visa på att, som jag sa innan det här, att det vi har hållit på med våra sociala medier, det är inte bara en hobby, någonting som man sitter och scrollar på en kväll, utan man kan göra något otroligt stort med det. Och man förstår hur det funkar. Det handlar ju ändå om beteenden online och relationer. Så det kände jag att, men nu jäklar, nu har jag visat att man kan bygga bolag så här. Att vi har knäckt den här digitala koden. Framförallt med konsumentprodukter och bygga varumärken. Så nu hoppas jag att det kommer massa kvinnor efter mig som gör likadant. E-handel är någonting som också kommer på tapeten ganska ofta när man pratar med, eller runt och omkring i Sandra Löfvengrip. Ja, ja. Men jag tror just att det e-handel har väl funnits med mig under alla år. Det var ju mitt andra bolag. Första var ju bloggen, andra bolaget var jag också 16. Och då var ju, jag startade upp en e-handel som hette Bellamy. Där jag sålde alla företag som skickade produkter gratis till mig. Som ville att jag skulle skriva om de här. Jag hörde av mig till dem och sa att men det tänker jag inte göra, men jag kan lägga upp er på min webbshop i 24 timmar. Och sen så kollar vi hur många som köper den här produkten och så får ni skicka ut från ert lager sen då. Så jag var 17 år, kom upp på en omsättning på 7 miljoner, hade 2 anställda. Så att jag har alltid haft med mig det här, vad får en kund att handla någonting? Hur agerar man? Vad är det som gör att man inte går till sista köpknappen? Så att det är just psykologi bakom att köpa någonting tycker jag har varit kul. Och just bygga content runt omkring. Och det är det som jag tycker är spännande idag med just e-handel. Att det handlar inte bara om, alltså till exempel Apotea är helt fantastiskt, Amazon är helt fantastiskt. Men jag tror att nästa steg är inte bara logistik längre. Det är snart en hygienfaktor för alla. Det måste funka. Utan det handlar om vad kan man bygga runt omkring. Det är den här kundupplevelsen som man fortfarande inte riktigt har löst än. Och sen tror jag också det här lite grann att många som jobbar med e-handel försöker låsa kunden att tro att man bara ska vara där inne så mycket som det går på en hemsida hela tiden. Man måste förstå att människor funkar inte så, utan man flödar in, flödar ut och är så precis som man går runt i alla butiker här. Så att vi har inte riktigt löst e-handel hur man ska få den här kundupplevelsen, och det är det vi sitter och jobbar mycket med just nu. Och det är väldigt kul. Mm. Är du själv lärd på det här eller hur? Ja, men det är jag ju, för jag hoppade av gymnasiet och sen har jag bara startat 12 bolag, majoriteten har inte funkat. 8 av dem gick det åt helvete för. Men så är det ju som entreprenör. Ja. Men idag så är vi faktiskt ett stort tech-team på kontoret. Så på grund av att jag inte kunde så mycket ändå, så valde jag att starta ett bolag som heter Nordic Tech House. Mm. Och idag är vi ett stort tech-team där det är growth hackers och det är programmerare och ett otroligt coolt team. Berätta lite mer om Nordic Tech House. Ja, för att när jag var 20 då så startade jag Löfvengrip Invest. För då tänkte jag att nu ska jag starta mitt eget investmentbolag. 20 år. Mm. För jag hade läst hur Schibsted jobbade genom att man klev in i bolag, tog minoritetsposter och så erbjöd man räckvidd istället. Och tänkte, men jag har också en massa räckvidd, det kan jag också göra. Men skillnaden från min räckvidd är att den faktiskt konverterar enormt, för det är människor som följer mig, som tycker om mig sedan 10 år tillbaka. Så att det var det jag började göra då. Jag började byta jag fick minoritetsposter i bolag mot att de fick synas x antal gånger i mina kanaler. Ett bra exempel, en affär som jag gjorde var då Natural Cycles som jag gick in i, som är värderat till 1 miljard idag, vilket är jättehäftigt.
Men jag började märka att de här innehaven som man gjorde, de kräver ju lite tid och kärlek och engagemang. Och visst, fokus är kanske inte min starka sida. Så det vi gjorde då förra året var att starta ett renodlat liksom slags investment/acceleratorbolag. Så det Nordic Tech House gör är att man går in, tar in minoritetspost och hjälper de här bolagen att växa snabbt och aggressivt digitalt. Är det techbolag framförallt då som man går in i? Så att vi kliver bara in i företag, stora som små, som behöver hjälp med sin digitala resa. Och det kan vara allt ifrån att optimera e-handel till kundupplevelse, till allt det här med growth hackers, hur man lyckas på svenska marknaden, hur paketerar vi det och lyckas med i Tyskland och England och så där samtidigt. Så det är otroligt kul, jag får lära mig väldigt mycket. Och gällande e-handel så tycker jag att man ska göra det man är bäst på. Och vi kommer aldrig kunna vara nummer ett i Sverige eller globalt att bygga den logistiken bakom, det är en otrolig respekt för. Så då har vi valt att jobba med number one, och det är Amazon. Så det har varit en tydlig strategi för oss att vi kan, ska vi jobba med e-handel så ska vi vara via dem. Mm. Så nu finns vi uppe hos i UK och nu i Tyskland och i Spanien och i USA. Det är riktigt häftigt. Ja, men det är roligt, och många är så rädda för när det kommer såna här jättar. Och jag snarare tvärtom, att man ska vara hos dem som redan växer. Och det var lite det som var min strategi också när jag skulle lansera i fysiska butiker. Ja, att vilka är det som växer nu? Det var spännande att titta på. Och för mitt skönhetsmärke då, så tänkte jag att när efter apoteksmonopolet löstes upp så blev det en konkurrens mellan alla apotekskedjor. Och här kommer de försöka hitta, ta marknadsandelar av varandra. Så då var det där vi ville vara, för det var en marknad som redan skulle börja växa. Så att det här tipset var att vara där det redan liksom, haka på någon som växer och ta rygg på dem istället. Istället för motsätta sig och ska bli en form av konkurrent. Likadant Apotea. Vi har varit med dem sedan året. Då växer man ju själv också. Man hjälper varandra. Så är det ju. Men får du de idéerna? Är det du själv som kommer upp med alla de här idéerna? Eller är det ditt team runt omkring som sitter och spånar? Eller hur? Ja, nej, men det är framförallt så, det är lite olika i olika bolag. Men i Löwengrip så är det min kollega Pingis Adenius och jag som äger allting tillsammans. Ja, men sen är vi ett ganska kreativt team. Det måste vara så. Vi är ganska unga allihopa. Ja. Vi har ett spann på mellan 20 och 70. Så att vi har ju alla åldrar. Ja. Men jag tror att vi fick bygga en kultur i bolaget där det måste vara högt i tak. Alla måste kasta in sina hela idéer, för att vi kan inte springa så snabbt om det är två personer som ska vara de som bara kommer på alla idéer, utan vi måste ha ett klimat där alla hela tiden får komma med. Bara för häromdagen så var det någon som sa, men kan vi inte bara ha en pop-down på kontoret och bara sälja massa av våra gamla produkter, och sen var det någon som styrde det och blev det succé och kön ner på gatan här. Så att vi lever på att ha kreativa medarbetare, det hade inte gått annars. Vi märker också av det, man tittar på att affärsidéer och innovation och så vidare, hjulet snurrar så pass mycket snabbare hela tiden. Ja, det gör det. Jag antar att det är likadant hos oss, men hos oss är det inte så att man tittar på att förr, ja, men då lade man en treårshorisont och sen så var det de här man tickade av. Mm. Men idag är det nästan viktigare, upplever vi, att kunna parera riktigt bra än att kunna planera för framtiden. Verkligen, så exakt, kunna parera allt och ha också parallella spår som sker hela tiden. Mm. Att det är mer grejer som ska ske samtidigt. Och framförallt tycker jag att ha en strategi, e-handel online, men också att inte glömma den fysiska världen också och hitta en bra relation mellan de två. Det är en stor utmaning vi har. För att merparten av vår försäljning med de bolagen jag har är ju fortfarande fysiskt. Mm. Och även fast det går väldigt snabbt och vi ser att det är en utmaning för retail, så finns den ändå där. Man måste ändå göra det bästa av situationen de år som finns kvar. Mm. Och så det är verkligen parallella spår hela tiden, och det kräver att man har ganska mycket människor som kan ganska mycket saker i företaget. Och mycket chansningar. Det är mycket grejer vi känner av i magen att det här kan funka. Och sen så springer vi snabbt och märker att det inte går, då får vi backa. Men att ha en fart i bolaget har varit vår framgångsfaktor. Hellre springa på allt vad vi kan och göra fel och backa, och det har vi gjort många, många gånger. Om man tittar på när det gäller det digitala entreprenörskapet, så tittar man på Asien bland annat, det händer ju enormt mycket, och kineserna kommer nu. Hur står vi oss i Sverige? Hur står vi oss i Sverige och hur ska vi liksom klara av framtiden här i ett ökat globalt klimat där liksom världen krymper och krymper och krymper? Ja, den frågan ställde jag faktiskt till Anne Lööf häromdagen och tänkte att
kommer ni hjälpa Sverige nu att stå starka här nu? Och tittar man, det man får höra i alla fall när man är ute och reser, jag reser halva året, och det är ju just att Sverige är extremt duktiga på att vi, mycket våra de här startup-bolagen, vi har många unicorns i Sverige. Så absolut, vi är extremt duktiga på att spotta ut oss duktiga bolag, men de, många kommer ikapp oss. Så att det handlar ju om att ha en skolor som, den svenska skolan idag är väldigt klassisk, den lär oss att bli anställd. Alla ska få vara i samma liksom box och funka likadant. Och, där har jag väldigt mycket synpunkter på hur man skulle kunna göra istället för att få in den här entreprenörsandan. Men jag är inte så orolig. Och jag känner också när jag reser mycket att jag är väldigt stolt över att få bo i Sverige. För det är ett väldigt bra land att få bygga bolag i. Du har ett begrepp som heter energy management. Ja. Kan du inte utveckla det lite grann? Jag läste så mycket kring just time management. Och det är, ja, tittar man på min kalender så är det liksom en kvart. Där. Men den stora skillnaden för mig är hur jag behandlar min energi. Det är det. För det har jag verkligen märkt att jag har extremt högt tempo om dagarna. Och jag får liksom inte slösa den här energin på fel saker. Ofta så handlar det om att man inte gör det man inte tycker är kul. Fastna i samtal med människor som gnäller, som klagar. Att stå vid ett staket med grannen och stå och bara prata skit i 10 minuter skulle jag aldrig göra. Utan alla samtal måste vara lite givande för mig och ge mig någonting. Och det har gjort att jag är nog ganska hård att leva med så. För att när någon börjar prata med mig om någonting som jag märker att det här kommer inte ge mig någonting, så kan jag vara ganska snabb på att säga till. Och det är inte kanske en så här charmig egenskap, men den är avgörande för att jag ska orka. Att jag måste få under mina arbetsdagar bara tänka på det jag ska göra och inte börja ha något skvaller och gnäll runt omkring mig, för då drar det ner mig. Så jag är ganska hård på vilka människor jag har runt mig. Om man tittar på lite grann, om du skickar med, du som har lyckats så pass fantastiskt som du har gjort, om du skickar med lite karriärtips på unga tjejer eller killar som ska ut i arbetslivet, vad skulle det vara? Har du några sådana där? Ja, men jag tror att det är viktigt att, för min del har varit viktigt att aldrig sätta sig eller vara på ett ställe där det är så mycket, där det är dit alla går. Bara läsa ekonomi någonstans kommer inte göra att du sticker ut i mängden, utan försöka göra någonting som gör att man särskiljer sig lite. För konkurrensen är så hög och verkligen vara sann mot sig själv vad man tycker är roligt. Och jag tror att, vet man med sig att den här klassiska vägen inte är någonting för dig, så sätt inte där och upptäck när du är 35 att just det här var ingenting för mig. Utan försök att vara, tänka lite utanför boxen. Att vad skulle jag vilja göra, vad mår jag bra av, och sök det lite på en gång. Man behöver inte ha alltid de här hundåren hela tiden. Jag har varit noga med att hela tiden ha sparkapital och det har hjälpt mig jättemycket. Jag kommer från liksom inga pengar alls och har fått bygga upp varenda krona själv. Men jag har alltid varit duktig på att spara, alltid extra jobbat, alltid liksom sett till att jag har en buffert. För det gör att då kan man, i mitt fall då, bygga ett företag och inte ta ut en lön första året för att man har råd. Men och sen inte vara så brydd kring vad folk tycker och tänker. Man får en känsla att du ligger så tidigt hela tiden och du ligger så rätt i, när det gäller digitaliseringen och hitta nya affärsmöjligheter, etablera sig i olika länder, så pass tidigt hela tiden. Kan du säga någonting om, vad ligger framför dig nu? Vad är det nu? Nu höjer jag blicken, nu är det... Ja. Timing är ett stort intresse jag har. Ja. Jag har brunnit för timing och ända sedan jag var yngre försöka titta på världen från ett makroperspektiv och se vad händer, vad ska vi någonstans? Problemet med många prickar in timing är att du prickar in vad som händer just nu. När det kommer bolag till mig idag som vill göra en Daniel Wellington-resa med sitt klockmärke, tänker att det här kommer inte gå. När man kommer till mig idag och säger att man har en prenumerationstjänst på en skönhetsbox. Alltså det är så mycket bolag idag, man får liksom aldrig kopiera någon annan strategi, för du kommer alltid ligga efter. Det är likadant som går in på Dagens Industri och tar deras aktietips, alltså man kan inte göra så. Så det handlar om att förstå att allting går i cykler. Och förstå var väl medveten om vart vi befinner oss nu för att kunna hoppa på nästa. Och idag så är alla extremt rädda just för hur vi ska göra med retail. Det är väl den jag sitter med just nu. Och då lägger vi ännu mer kraft där. Vi sitter just nu med extremt stora koncerner runt omkring här där vi hjälper dem med hur vi kan göra deras butiker bättre. För att
de kommer inte dö om 2 år, utan de kommer fortfarande finnas där. Hur kopplar vi på deras e-handel som växer samtidigt? Jag tror att det handlar mycket om att sitta lugnt i båten och luta sig tillbaka lite grann och se att vi stressar inte fram någonting, men vart är världen på väg och försöka haka på det. Jag tror att våra influencers kommer att bli allt mer viktiga. Jag tror att vi kommer att se dem styra vår värld mycket. Alltså Donald Trump var ju en sån. Så att de kommer få mycket mer makt, vilket man ska ha i åtanke när man bygger bolag. Man kanske ska ta in någon som delägare ibland. Och så att det kommer bli mycket mer personstyrt. Bolagen kommer kunna nå 1 miljard på 1 år och kommer också kunna falla på någon dag. Så att allting kommer gå mycket snabbare. Men ett tips är ju att bygga starka varumärken. Jag tror att det är avgörande när alla kan starta företag, när alla kan printa ut sina egna skor hemma till slut eller beställa en bil på nätet och allting, så är det varumärket man går efter. Och då handlar det om att man vill stötta varumärket, man vill köpa med hjärtat, man vill, det ska vara en person som man vill följa. Har du en dotter hemma som tar mycket selfies, så låt henne göra det. Låt henne liksom växa på Instagram, för att hon kan tjäna på det i slutändan. Och framförallt att stötta att lära sig kommunicera online. Det måste man, fattar man inte det så blir det tufft i framtiden. Och lär känna dina kunder, du ska ha stenkoll på dem. Vad de tänker, vad deras utmaningar är. Försöka liksom komma närmare dem i sin vardag. Inte bara vara någon där ute, utan liksom du ska vara med dem hela tiden. Precis som du har din iPhone med dig hela tiden. Försöka tänka så. Har du någon som har betytt speciellt mycket för dig så här, i din fantastiska framgångsresa? Nej, alltså jag önskar att jag hade haft mina mentorer och duktiga människor. Men det har jag faktiskt inte. Utan har fått springa väldigt snabbt och gjort väldigt många fel. Och försökt vara ärlig mot mig själv att jag måste lära mig av de här nu, annars får jag skylla mig själv. Men jag har också varit ganska duktig på att sträcka ut handen till folk som jag tycker är duktiga. Och sagt, kan inte du äta lunch med mig nu, för nu vill jag lära mig om det här. Och hört av mig till människor som folk kanske tycker är lite omöjliga. Och sagt att, nej men hör du Fredrik Reinfeldt, nu behöver jag få prata med dig om det här. Eller Fredrik Wester, Paradox, det här behöver jag få veta nu. Eller Annie, eller alla människor som jag tycker har varit duktiga på någonting som jag behöver lära mig kring. Har jag hört av mig till. Och alltid gjort så. När jag fick mitt barnbidrag som tonåring så använde jag det för att bjuda människor på lunch. Och det var så jag byggde upp mitt lilla nätverk som sen växte. Och tog mina pengar och åkte över båten till Almedalen och nätverkade mina visitkort. Och man får liksom börja någonstans. Men man kan inte få så mycket mer än ett nej. Eller, så det går inte att falla så mycket på något sätt. Nej. 3 år fram i tiden. Var är Isabella då någonstans? Hur ser ens företagsgruppering ut? Det är ju så mycket olika i alla bolag, men i skönhetsmärket då, det är mest operativ, så handlar det om att finnas i hela världen och vara ett etablerat skönhetsmärke. Och även med mina sociala medier, att idag finns bloggen på arabiska och på tyska på massa olika språk, att få dem större, för det är öppna dörrar för allt vi gör sen. Nordic Tech House, jag hoppas att det finns ett techhouse, fast inte Nordic, utan i alla kontinenter. Ja, men lite så. Att vi i Sverige ligger ändå i så framkant att kunna kliva in och hjälpa bolag med deras digitala resa någon annanstans. Till exempel i Madrid, en väldigt traditionell stad, men det bubblar där. Man vill hänga med i allting som händer och man är väldigt öppen för det. Där timingmässigt så blir det ganska bra för Nordic Tech att komma dit och hjälpa bolag där. Så jag tror att nyttja att vi är fortfarande lite unga och gå in och hjälpa tyngre bolag. Men jag vill ju bli en sån där topp 10 mäktigaste kvinnor i världen. Det är ni Richard Branson och ni Oprah. Det är dit jag ska. Och varför jag vill det är att jag tror att jag har en förmåga att få andra kvinnor att våga också. Jag kan vara en sån röst som peppar och uppmuntrar andra. Många ser upp till. Får du mycket sådana som tar kontakt med dig då, så att oj Isabella, gud vad jag ser upp till dig, du har hjälpt mig genom inspiration till det här och det här? Ja, varje dag. Gud vad härligt. Ja, nej, men det är verkligen varje dag och de kommer fram till mig varje dag också, så det är jättehäftigt vart jag än befinner mig, så det är verkligen en boost. Ja, jag är sjukt imponerad. Helt fantastiskt vilken resa du har haft och vilken resa du har
nu och även framledes då, med allt det här spännande. Jag kommer absolut att följa vida succén här ordentligt. Och alla utmaningar, det går ju så här hela tiden också. Jo, men det är lite grann som är charmen. Ja, så är det, så är det absolut. Så är det. Jättetack för att du hade möjlighet att komma hit. Ja, men tack. Mm. Tack för ett bra samtal.